呢？Tredje telefonen den här månaden. Jag får skylla på Noel. Jobbet. Lite sen igen. Oj. Hej. Hur var det här då? Jag såg inte att det var rött, men det var helt mitt fel. Bättre lycka nästa gång då. Får du en sån där idag? Hejdå. Det låter jättebra, men ska vi fortsätta det här över en bit middag, kanske? Nej! Tror inte du att... Alltså, jag är ju gift. Men vi gör så här, jag bjuder på startaviten, så kan du bara skriva under det här, så fixar vi det. Okej, det låter väl bra. Jättebra. Tack! Tack! Var är Henke? Böter? Hur mycket då? Jag har ju sagt att du inte får hålla på med mobilen när du kör. Trasig? Igen? Ja, den här gången får du betala en ny med dina egna pengar. Vad var borta? Är kortet borta? Ja, jag får lösa det den här gången då. Hej då.